äntligen en tävling med riktiga kockar. Med stor ära, vi står inför 13 stycken av Sveriges kanske mest talangfulla kockar. Uppgiften är att hitta en vinnare. Ta fram er kreativitet, visa skicklighet och glöm inte smakerna. Vi börjar den första tävlingen, snabbtävlingen. Vilket innebär att här kan ni vinna immunitet i elimineringstävlingen. Dagens uppgift är pizza. Pizza. Ja. Kanske det mest älskade snabbmatsfenomenet i Sverige. Den ska ni lyfta till helt nya höjder. Skrämmande men ändå utmanande. Nu var jag nervösare än vad jag var innan. Jag hade hoppats på riktig matlagning. Pizza, det är inte ofta man gör. Jag ska fan med mig sätta dit de andra ordentligt. Jag ska göra en jävligt bra pizza. Vi har en timme på er. Och den börjar nu. En perfekt pizza för mig. Varm botten, som man får en krispig, härlig pizzabotten. Och härligt med topping. Får inte vara för mycket heller. Du ska kunna slicea och äta den med handen. Pizza är väl en schysst första utmaning. Det kan varieras i oändlighet. Det viktigaste med en pizza eller en bra pizza det är degen. En bra tomatsås kan alla 13 kockar göra. Men degen kommer vara vinnande. Det är 13 duktiga kockar som är här. Så det kommer bli kamp för varje plats. Det här är inga dubungar, det är ett fantastiskt startfält. Fantastiskt startfält. Helvete. Så det är respekt.